blivit bekant med en ny fru. För fruar ändå har något särskilt flott. Ja, vi har inte alls något kuttra fru. Vi är vår kamrater som jassar små. Men nu har hon sagt att hennes herre blivit dessvärre svart. Det vill säga svart sjuk utan skil. Och därom sa hon att inte gör det mig något, inte gör det dig något. Men honom är det hjärtans förargligt för. Nu så vill han be oss att få hänga med oss och bilda sig en åsikt om vad vi gör. Där ni dansar hjärtligt så. Då vill han sitta och se på. Jag inte gör det mig något, och inte gör det dig något. Men honom är det hjärtans förargligt för. Varje gammalt bättre herrgård har ett par stycken spöken att bjuda på. När man kommer dit som gäst så tar de inne i salen och säger så. Akta dig vid midnatt syns vår vita, krita, vita fru. Hon som var i mäktig slåssfru förr och dog och spökar nu. Nej, inte gör det mig något, och inte gör det dig. Ja, men det var det hjärnans förhärligt för. Gyllenkrok major, han såg ute genom Doran på slottet Regnaholm, 50 år i kör. Rutan som han tittar i har det nu hans fotografi. Jag inte gör det mig något, och inte gör det dig något. Men om det var det hjärnans förhärligt för. Excellensen Palmstierna har varit i bråk hur man Strindberg har översatt. Han såg att det inte passade att blåpenare dödsdansen jassade. Här gör de bedödligt sårad, men vad stacks med på ett svar. Där gift i pjäsen utmärkt bra tack vare sin skandal. Visst! Jag inte gör det regn, och jag inte gör det regn. Men Strindberg var det hjärnan förhärligt för. Efter denna pina spelades Kristina, så Strindberg tyckte ha skrivit i misshumör. Ty Kristina fyller han så att de var gifta med varann. Jag inte gör det regn, och inte gör det regn. Men henne var det hjärnan förhärligt för. Jag inte gör det regn, och inte gör det regn. Men henne var det hjärnan förhärligt för. Hehehe.